What up guys? Hello, you see me? 125 är då inte hel som vanligt. Så det får bli en etoströg då. Ja. Så ni får helt enkelt hänga med när jag kör min temapläd. Ligger i sängen och somnar in till denna tråkiga video. Finns där om jag frågat dig där I can trust you att du aldrig sårar mig. Det gäller inte bara mig, det gäller båda mig. Du är med mig som en gat och alltid misses back. Redan dig då han blir wack, tror mig bro. Inte värd. Du kan få en Louis bag, du kan få att du är värd. Låt oss flyga nu iväg, lämna hit från the back. Sitter med stjärnor i taket, du var du och jag som daget. Ey vi knullade hatet, du och jag är värsta laget. Går och köper varsin AP, yeah. Baby du är min boo, baby du är mitt allt. Love you, även fast hjärtat är kallt. Du och jag mot dem, det är ingen match. Har vi tråkigt och vi taggar till Dubai och bara flax. Vi har mer än vad de har och vad de någonsin fucking haft. Baby, du vet jag och de, vi är en helt annan klass. Det kan vara knas ibland, men det ordnar sig. Om det är något du har på hjärtat, det bara fråga mig. Och you can trust me. Jag glömde säga, för er som inte vet, så sitter vi med Volvo S60 för nuläget. Den ser ut så här. Som en feminist, mina varor får hoppa på ett plan som en turist. 30 lax på booze men ingen är alkoholist. Här vill skicka fot man utan att besticka. Drip, hon vill lick dick, hon vill bli trygg men hon kan git. Vad ska jag säga mannen? Det är ingen som kan göra det? Det finns nog stor möjlighet. Jag bor på Onsjö, från Göteborg. Jo. Nej. Hänger med hermano, min pappa heter Hosse, han ser ut som en paus. Jaha. Hörde ni det där? Nu ska vi filma en edit här till er. Så ska jag säga då till det. Jag bara kör dit. Det var lite lurt. Här ska jag stå. Ja hörni, det var en konstig video idag. Men det är så det kan vara ibland med inte äldre funkar. Men vi hörs, musiken. Vi hörs nästa helg igen och då kanske MC funkar förhoppningsvis. Så vi hörs, hejdå! Slim shady, but I'm too thick. Pulling up on one wheel, angle like a spaceship. Aiming for the moon with the bikes and my crew, yeah. Passing up my number on the go to the fans and the goons. Spit some bars, make a penny, buy a bag for my wife, yeah. Father wide open on the mic.